Vad tänker du på, Elsa? På dig. Och på vem du är. Ja, men jag försäkrade, det är inget mystiskt med mig. Jo, någonting är det i alla fall. Varför blev du så rädd för polisen då? Första gången vi träffades. Jag är inte rädd för polisen. Men, ja, du förstår, jag vill inte springa i vägen för dem av vissa orsaker. Vilka orsaker? Ja, jag kan inte förklara det här för dig, men du, tro inte allt för illa om mig, va? Du kommer bara att ångra det sen. Du, går han ofta ut så här sent, va? Ja, vars. Ja, du förstår, han lider av sömnlöshet och så brukar han ta sig en promenad ibland. Och så är det ju lättare för honom på kvällen när det inte är så stor trafik. Jaha, jo, visst. Du, Elsa. Ja, vad är det? Jag har alldeles glömt bort. Jag har en sak som jag måste uträtta ikväll, så du får verkligen förlåta mig, Elsa, men jag måste kila. Godnatt med dig. Vi ses imorgon, va? Åke! Ja, vad var det? Det var ingenting. Godnatt då.